Hej och välkommen till Samhäll 1A2, 50 poäng för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum, och så är det jag, Pio Särnamma, som pratar. Välfärdsmodeller, hur ska medborgarna tas hand om staten? Ett viktigt inslag i Samhäll 1A2 är just välfärdsmodeller, och den här powerpointen handlar om det. Tre stycken välfärdsmodeller. Och några nedslag i historien om välfärden i Sverige. Hur den utvecklas från ett ganska fattigt bondesamhälle. Där socknarna tar hand om de fattiga. Till det välfärdssamhälle vi har idag med kommun och stat som tar hand om mycket. Vi ska titta på hur det fungerar. Och inledningsvis så har jag en film jag gärna vill visa, men funkar inte så bra på så här. Så klicka gärna på länken, ta upp powerpointen och klicka på länken och så titta på Like a Swede, A Way of Living. Och där är en amerikan som testa på att leva som en svensk, och det är ju en ganska fånig film, men lite rolig. Och där kan man se lite, vad är det för välfärdsbitar vi har i Sverige? Och kanske kan du hitta några stycken. Det blir lite ett uppdrag om du tittar på filmen. Hur många välfärdsbitar kan du hitta? Och inledningsvis så är det kanske någonting om att vara hemma med barn och semester och sådana bitar. Se vad du kan hitta. Bara på skoj. Så kan jag visa hur det ser ut i alla fall om man tittar på videon här. Jag vet inte om du hörde mig där. Men så ser det ut i alla fall. Och så testar han på att leva som svensk då. Joe Williams, Living Like a Swede. Och han vill vara hemma med sitt barn till exempel. Det är svårare i USA. Och vi har olika välfärdsmodeller i olika länder. Och vi har haft olika välfärdsmodeller i olika tider. Den här scenen kanske du känner igen från Emil i Lönneberga med kommandoran i fattighuset. Och hon tar ju julgåvorna från, som hela fattigstugan får från Emilas familj. Men det är ett litet äventyr. I Emil i Lönneberga via Astrid Lindgren så kan vi se hur fattigvården fungerar i sekelskiftet 1800-1900-talet. Och i fattigstugan hamnar de som inte kan försörja sig själva, antingen av ålderdom, som det i huvudsak är i den här fattigstugan, men det kan vara av andra skäl också. Att man hade något handikapp kanske. Ja, vad är välfärd då? Ny.se säger att välfärd är ett mångtydigt begrepp som ursprungligen avsåg graden av medborgarnas välmående. I bred mening avses välfärd det mesta som styr en medborgares levnadsförhållanden. Här inkluderas privatekonomi, bostadsförhållanden, livslängd och mycket annat. Vanligtvis används begreppet dock i snävare mening, främst syftande på socialförsäkringar och välfärdstjänster som vård, skola och omsorg. Och socialförsäkringarna har som mål att ge ekonomisk trygghet för familjer och barn vid ålderdom och vid sjukdom och funktionsnedsättning, säger regeringen 2020. Och då går att klicka på länken och kolla där lite. Hur mycket kostar, hur fördelar man de här välfärdstjänsterna och socialförsäkringarna då?
och vad socialförsäkringar och allt det är. Vi ska titta på det alldeles strax. Först tittar vi lite på hur kan man fördela de här samhällets förenade resurser. Hur ska man fördela det? Ska man hålla mycket själv eller ska man fördela det ut i samhället? Ja, man kan säga att det finns tre modeller. Översiktligtvis. Konservativ, där familjen stöttar i huvudsak. Och den är ju ganska gammal och den hänger ihop lite med fattigstugan och en äldre tid där man förlitar sig mycket på släktingar, familjen. Att man tar hand om varandra i en slags storfamilj då, i huvudsak. Så har vi den liberala, att det är den enskildes ansvar att se till att man har försäkrat upp sig för att ifall man hamnar i arbetslöshet eller i sjukdom eller ålderdom, att man har sparat till den då. Och så har vi den socialdemokratiska som präglar Sverige, Norge och Danmark. Att samhället står för en gemensam generell stöttning. Och hur ser det ut lite mer konkret då? Här fick Kalle Ankas släktträd bara representera släkten. Familjen som står för tryggheten. Där kärnfamiljen är basen och det är vanligt i katolska länder. Typiskt Tyskland och Italien. Pappa försörjer familjen. Mamman tar hand om barnen. Barnomsorg är dyrt och sköts privat. Kyrkor och organisationer, företag driver förskolor, skolor och äldrevård. Så det man ska förlitas på i första hand är den konservativa modellen då. Det är familjen och kyrkan och i tredje hand staten. Staten har ansvaret när alternativen är uttömda. Och nu hårdrar jag lite den här konservativa idén då. Det är klart att staten driver mycket i stora delar av Europa som är katolskt präglat då. Men huvudsaken och huvudtanken i den konservativa linjen är att familjen är basen. Födelsetalen, alltså hur många som föds, är låga i Italien och Japan. Det är få nya barn som föds. Kvinnor är lite sådär att skaffa barn generellt sett. Och en tolkning är att det beror på den konservativa modellen som förhärskar. Dagis är ovanligt och det finns stora förväntningar på kvinnan att stanna hemma och sköta om barn och gamla släktingar. Men en modern kvinna kanske inte känner att det är det man vill. Att ge upp sitt jobb helt enkelt för familjen. Det kan till och med vara så att man inte skaffar någon man för att man vill behålla sin frihet i de här patriarkalt styrda länderna, får man väl ändå säga, generellt sett. Liberal, nu har det blivit lite mycket Amerika här i bilden då, och det kanske är det man främst tänker på när man tänker den liberala modellen. Individen väljer själv sin välfärd. Man köper privata sjuk-, olycks- och arbetslöshetsförsäkringar. Och det här är socialförsäkringen alltså. Och genom arbetsplatsen kan man få bättre försäkringsvillkor. Så arbetsplatsen, som Google eller bilföretaget man jobbar på, det ger som en del av lönen mycket, betalar företaget alltså för de här försäkringarna. Särskilt sjukförsäkringen i USA är kostsam för individen. Och där är det mycket fördelaktigt om man får det betalt via företaget istället. I Sverige har vi ju en generell sjukförsäkring. Vi behöver inte oroa oss för det.
utan den betalas via skatten. USA är känt för att det inte finns en generell sjukförsäkring som i alla andra jämförbara västländer. För det finns även i konservativa, i den konservativa modellen. Långvarig sjukdom som cancer kan leda till döden om man inte är utförsäkrad. Nu vart det lite tokigt. Ta en liten paus där. Ja, USA är känt för att det inte finns en generell sjukförsäkring som i alla andra jämförbara västländer som Sverige. Och även i konservativa länder med konservativa välfärdsmodellen så finns det en generell sjukförsäkring. Till exempel i Spanien finns den som är väldigt katolskt. Och där finns en bra sjukvård brukar man ofta säga. Långvarig sjukdom som cancer kan leda i USA då till döden om man blivit utförsäkrad och inte betalt sin sjukvårdsförsäkring. Då blir man utförsäkrad och då kan man inte heller, ja, då är det väldigt dyrt att betala för sin sjukvård eftersom man får betala ur egen ficka. Man får sälja sitt hus kanske, sina tillgångar, allt man har sparat för att ha råd att eventuellt att betala för cancerbehandlingen som är oerhört dyr. Sjukvården i USA, parentes sagt, är ju riktigt dyr. Dyrast i världen om jag har förstått det rätt. Trots att den är privat då, och utsatt för konkurrens. Så det följer ju inte riktigt den här kapitalistiska modellen om fri konkurrens. Och då blir det billigare. Det där kan man fundera på. Varför konkurrensen då inte fungerar som det är tänkt. Socialdemokratisk modell då. Som jag antytt då lite. Att den har vi i Norden. Vi ser de nordiska flaggorna här. Det är en tydlig nordisk modell där samhället, staten står för en... Här i Sverige är det ju landstingen som står för sjukvård till exempel. Så när jag säger staten så är det... Det är samhället i stort, kommun, region, landsting och staten som tillsammans har lite ansvar för olika delar i välfärden. Men gemensamt står man för en generell utbyggd välfärd genom allmänna socialförsäkringar och välfärdstjänster. Och vad är det här nu då? Som är socialförsäkringar och välfärdstjänster. Ja, begreppen går lite ut och in i varandra. Så något kan barnomsorg, föräldraledighet, äldre, omsorg, sjukvård. Allt det här kan i olika perspektiv ses som socialförsäkringar eller välfärdstjänster. Så begreppen här är lite flytande. Jag tänker att vi ska inte hänga upp oss på det, utan vi kan se det ur de perspektiven som socialförsäkringar, det vill säga att vi gemensamt betalar för det. Och välfärdstjänster är liksom den tjänst som blir utförd eller det vi får tillbaka. Och då kan man ju tänka sig att äldrevård, det är liksom tjänst på ett sätt. Va? Skola är också en välfärdstjänst, utbildning som vi får då. Och där funkar det ordet bättre då. Socialförsäkringen kanske fungerar bättre ur det perspektivet att man får... Ja, det handlar ju mer om pengarna då. Ur det perspektivet att man betalar för. Till exempel att man får ju sjukvård. Så det är ju en välfärdstjänst. Men samtidigt betalas det via skatten då. Och då kan man se det som en socialförsäkring. Om man jämför med USA då. Så ha tålamod med att det är lite rörigt, men det är bara olika perspektiv. Och många gånger samma sak då när man använder ordet socialförsäkringar och välfärdstjänster. Och som sagt,
Barnomsorg, föräldraledighet, äldreomsorg, sjukvård finansieras via skatt och låga avgifter. Så det finns ju en viss kostnad, en viss självkostnad då. Tillsammans med det så har vi barnbidrag, studiebidrag, bostadsbidrag, sjukförsäkringar, föräldraförsäkring, pensioner. Allt är reglerat och generellt för alla medborgare. Samma regler. Vi ska prata lite mer om det här snart. Och det finns gratis utbildning från grundskola till universitet. Och på bilderna här, det är lite favorit och så är det plockade in. Vad är det här då? Ja, det är ju universitetsnollningar. När man börjar universitetet så kan man vara med om såna här mottagningsceremonier då. Där faddrarna klär ut sig efter något tema och tar emot den. Och universitetet är ju en rolig tid. Gymnasiet kan upplevas som ganska pressat. Och universitetet ur många perspektiv också pressat, men också väldigt roligt. Beroende på vilken linje man väljer så är det olika tyngd och press i utbildningen. Folkrörelser. Ja, varför tar man upp folkrörelser? Ja, det här med att vi får så mycket socialförsäkringar och välfärdstjänster. Från att inte haft så mycket eller haft på en väldigt låg nivå. Det som är fattigstugan, låg nivå. Idag när man kan få barnbidrag och allt det. Det är, ett stort steg. Och hur kommer det sig? Ja, en del av detta är folkrörelserna. Att demokratin och viljan och förväntan växer från folket. Att staten, kommunen, regionerna ska erbjuda de här välfärdstjänsterna till alla. Och att det är möjligt för oss gemensamt att bära detta. Och vad är folkrörelserna då? Man samlas och löser gemensamma problem egentligen. Och det kan vara gälla det här som vi ser på bilden. Idrottsrörelsen är en del av folkrörelserna då. Och man vill idrotta, man vill kanske spela innebandy och kanske också skapa tävlingar, olika mötesplatser för innebandy och ställen där man kan spela innebandy. Nu var ju det börjar inte med innebandy är en ganska sen sport, men säg fotboll istället då. Och då för att få igång en fotbollsplan eller en plan för den eller en plats för sin idrott att utöva den så samlas man tillsammans och får en gemensam ekonomi som kan betala för det här, de utgifter man måste kanske lägga för en plan eller en lokal. Och det gör man på ett öppet och ärligt sätt då, så att man har väljer ordförande i den här, man skapar en förening, väljer en ordförande, man har en styrelse, man har olika typer av möten, årsmöten och annat, där man väljer trovärdiga och pålitliga representanter som man förlitar sig på kan sköta det här då. Så man får ekonomi, ekonom, revisor som kollar upp ekonomin, att allt har blivit skött rätt, att pengarna har gått ut till dem det ska. Och fotbollsplanen eventuellt då är betald som den ska vara. Hyra är betald till olika delar. Man lär sig demokrati från grunden. Och de här folkrörelserna gör att förväntningarna på att politiken på samma sätt då ska lösa människors problem ökar. Det blir en växelverkan mellan folkrörelserna och politiken. Och vilka är de här folkrörelserna då? Som också växelverkar väldigt starkt med demokratiutvecklingen i Sverige. Ja, det är nykterhetsrörelsen som vi ser, Emil i Lönneberga och Gris i Knon. När Emils familj då förväntas brygga körsbärsvin till den fina damen i stan.
Och så äter väl Emil och hönsen och griseknon av den jästa körsbären som blir kvar. Själva tillverkningen och blir jätteberusade. Och efter den otäcka upplevelsen lovar Emil i ett sammanhang i ett hus där man samlas för att lova varandra nykterhet. Och lovar även Emil att aldrig mer dricka alkohol. Vi har arbetarrörelsen. Och den jobbar ju för sådana saker som vi tar kanske för självklart idag. Att en vanlig arbetsdag är 8 timmar. Den är inte 10 eller 12 timmar eller så länge det är ljust ute. Utan den är reglerad. 8 timmars arbetsdag, 8 timmars fritid, 8 timmars sömn säger man då. De här 24 timmarna som är på dygnet. Och det är många andra saker som man kämpar för i arbetarrörelsen. En vettig ersättning till exempel för arbetet då. Så man har en god lön. Och frikyrkorna ploppar upp där. Att inte bara kyrkan, svenska kyrkan, statens kyrka så att säga som det var förr i tiden. Har monopol på hur man ska närma sig Gud. Och idrottsrörelsen. Så vi folkbildningen med folkhögskolor och studieförbund. Studieförbund kanske ni känner igen på det sättet att det kommer ut lite blanketter, de finns ju fortfarande som man kan fylla i och skicka in och så kan man läsa språk under någon termin då eller dansa, foto, kanske någon datakurs. Men då är det ju vanliga människor som du och jag då som kan anmäla oss som lärare då och försöka köra en kurs. Så får man lite pengar för det då om man då har en sån talang och tid att hålla på med det. Och folkhögskolor finns ju till exempel Lundevalls folkhögskola som tillhör region Östergötland utanför Linköping. Och folkrörelsens begynnelse var väl just det att ingen kommer att ge oss någonting. Alltså man förväntar sig kanske inte ens riktigt från början då att det fanns någon stat där uppe. Som, eller någon kommun eller någon region som gjorde det här åt den, utan man gjorde det själv. Man samlades och löste sitt problem själv då. Och Sveriges välfärdshistoria tar fart på många sätt när Per Albin Hansson formulerar idén om folkhemmet och Socialdemokraterna tar över från 30-talet ungefär då. Sverige ska vara ett hem för hela folket. Det är folkhemsidén då. Och på 30-talet har vi en tuff tid. Det är ekonomin svajar i hela Europa, hela västvärlden. I USA har man något som man kallar depressionen. Alltså det är så dålig ekonomi, att det inte ens är lågkonjunktur som man kan kalla det då, utan det är sämre än det. Det är depression. Och man försöker lösa de här ekonomiska problemen på olika sätt då. Men nationalekonomin är dåligt utvecklad och det förbättrar inte situationen tyvärr. I Tyskland så är det en person som träder fram som lovar hela tyska folket att han ska rädda landets dåliga och förfärliga ekonomi då. Hitler. Och han ser att det är ett problem med den dåliga ekonomin och en orsak till det är judarna. Vilket är helt tokigt att skylla på. Men på något sätt så lyckas Hitler med sin propaganda och slå igenom. I Sverige har vi också politiker som där man, och vi har ett helt land där man på många sätt ser upp till Tyskland och har Tyskland som en förebild. Men nu är frågan hur ska man förhålla sig till Hitler och hur ska vi lösa våra bekymmer med svensk ekonomi? Ja, man går inte den extrem höger orienterade vägen utan
Man köper den här idén. Man köper, svenska folket köper folkhemsidén. Och ett hem för hela svenska folket handlar till exempel om att bostäderna ska bli bättre och billigare. Så att alla ska få ett värdigt och hygieniskt boende då. Och det löser man också delvis. Det gör man delvis tillsammans. Man samlas i olika grupper så att man gör det lite i med folkrörelsetanken då. Egna hemsrörelsen finns till exempel. Men man får stöd av staten. Så här börjar den här växelverkan bli lite tydlig då, mellan politiken och folkrörelsen. Tanken med folkhemmet är också att landets tillgångar ska ses som någon slags gemensam tillgång. Och att man ska försöka fördela det lite mer rättvist. Och att de rika inte ska bli superrika och obekymrade även i en lågkonjunktur, i en ekonomisk depression, utan ska försöka slussa över det till dem, till alla. Och särskilt stöd ska utgå till sjuka och fattiga förstås. Egna hemsrörelsen leder till kvarter i olika städer, även i Norrköping. Vi har egna hemsgatan i Norrköping då, där man tillsammans köper loss och planerar om bostadsområden och bygger husen efter ritningar då. Moderna ritningar på hus som man tycker är bra, fördelaktiga. Och många gånger bygger man alltså husen själva då. Familjen hjälps åt och grannar hjälps åt att bygga hus då. Vi har Per Albin-husen i Stockholm, Ålstensgatan. Som ser ut så här. Och det var ju enkla bostäder från början. Idag är de väldigt populära, de här husen. Så att priset har gått upp. Och här ser vi lite större flerfamiljshus då, som också är en del av folkhemsarkitekturen. Och så har vi rekordåren som gör att ekonomin poppar upp liksom. Från att vara väldigt svackig och dålig på 30-talet. Sen kommer ju kriget på 40-talet. Tar slut 45. Och sen när resten av Europa är delvis sönderbombat. Och så är Sverige kvar med hela industrier. Och inga änkor. Och inga döda soldater. Liksom, utan här har vi både arbetskraft och industri som kan jobba för högtryck och kan producera för hela Europa, exporterar. Rekordåren kallas de, 50, 60, 70-talen. Där det går så bra för svensk ekonomi att man får importera arbetskraft. Man åker runt, svensk arbetsförmedling åker till Grekland och har intervjuer med människor som vill flytta till Sverige och lära sig svenska och jobba i svenska industrier. Man har också en stor arbetsinkraftning från Finland. Men även Italien och Jugoslavien. Kvinnor börjar arbeta. För på 70-talet då ser Olof Palme att vi som är statsminister då att det finns en resurs där. Många är fortfarande hemmafruar på 70-talet. Men varför ska de vara det? Vi behöver dem i yrkeslivet. De behövs. Och då börjar man bygga upp dagis för att kvinnor ska kunna få lämna hemmen och inte få det där ansvaret som man traditionellt sett har haft. Med att uppfostra barn och ta hand om gamla. Och där får vi ännu mer och bättre ekonomi för att bygga ut den svenska välfärden. Och det finns lite länkar att klicka på där. Och miljonprogrammet kan se ut på lite olika sätt. Vi har Guldringen och Silverringen i Norrköping. Som är en del av miljonprogrammet. Där man delvis bygger nya bostäder men också river gamla kvarter.
och bygger om delar. Man bygger ofta förorter till exempel runt Stockholm med stora stora höga byggnader liksom, som kan ta emot mycket folk. Och så grönområden runt omkring. Om man börjar med stadsplanering, så istället som det är, har varit i Norrköping, att industrierna på något sätt är i centrum och är blandat med bostadsbebyggelsen, så försöker man sära på det mer och mer och skapa industriområden för sig, köpcentrum för sig och bostadsområden för sig. Och så får man ju ha transportmedel, vägar och bilen. Bilen kom ju då under 1900-talet som ett transportmedel. Städer byggs om för att och anpassas för biltransporter. Och man kompletterar med tunnelbana, buss och spårvagn och spårbuss. Europa återskapar sina kulturbyggnader efter andra världskriget, men Sverige, vi river våra kulturbyggnader i stor utsträckning för att göra plats för moderna samhället. Hur vi vill bygga bort de dåliga bostäderna som inte är modernt planerade, liksom med riktiga kök och fungerar för moderna familjer kanske. Och vi får många organisationer, allmännyttan, kommunerna som bygger hyresrätter så att människor får ett bra billigt boende. HSB som är en organisation där man går samman och skapar billiga boenden. Man vill ha ett bra billigt boende. Man vill inte kompromissa med kvaliteten. Social housing är ett projekt som man håller på med i USA och i delar av Europa, där man bygger efter sämre byggnormer för att få billigt boende. Men det tenderar att bli getton och bli dåligt. Liksom, getton i sin negativa betydelse då. Att det blir dåliga områden där fattiga samlas och man får det här som man kallar segregation då, det blir där de som har det bra ekonomiskt skiljs från de som har det dåligt liksom. Man blandas inte som man känner att det är bra för ett land, utan det blir uppdelat. Och slum vill vi inte ha. Och man jobbar mycket med det moderna samhället. Hur ska ett kök se ut till exempel? Förr kunde köken se ut som det ser ut här och på bilden. Och detta är ända in på 70-talet. Och jag vet ju hur det såg ut hos farmor och farfar. Då var det också den stora vedeldade spisen i centrum i köket. Och detta var på 70-talet och farmor och farfar lät installera. De hade gått på dass ända in på 70-talet, men slutet på 70-talet så på lantgården så byggde de en vattenklosett, en riktig toa helt enkelt. Och det var en stor grej. Det är fantastiskt. Hygienfunktion sattes i fokus. Och istället så börjar man titta på hur ska ett rationellt kök se ut som är funktionellt och fungerar att jobba i utan att få rygg eller andra problem liksom med kroppen. Man tidsmäter till och med hur förflyttar sig hemmafrun, som det handlar om på den här tiden då, i köket. Och hur kan man minimera hennes förflyttningar så att det blir så effektivt som möjligt? Och vilken höjd på bänken är bäst då? Så då, det här leder fram till ett standardkök. Och det ser vi på bilden. Museilägenhet i Tensta från 69. Och många kanske känner igen köket och luckan. Så, för det finns ju kvar här och var och det är fina platsbyggda kök av hög kvalitet och välorganiserat, fungerar fortfarande. Bänkhöjden kan upplevas som lite låg, jag tror det var 80
80 i bänkhöjd idag. Vill du ha lite högre, kanske 90. Och köket och husmodern då, som det var på den här tiden då. Hennes arbete rationaliseras. Man får tvättmaskin, diskmaskin, elvisp och elektriciteten tar sig in och hjälper till, hjälper i hushållen. Man får hushållsassistenter och kyl och frys inte minst. Återigen, tvättmaskinen är en stor befrielse för hemmen eftersom man sparar enormt mycket tid på att slippa tvätta för hand då. Det är svårt för oss att förstå idag hur mycket tid det tog att tvätta kläder. Välfärdens utbyggnad på en lista med lite utvalda saker då. Och vad kan vara bäst i den här listan? Några sociala märkesår i Sverige. Vad kan vi hitta? Första pensionslagen 1913. 8 timmars arbete 1919. Lite sent kan man tycka. Folkpension 1935. Och A-kassa, arbetslöshetsförsäkring, inte minst 1934. Det tycker vi är jätteviktigt om vi blir arbetslösa, att vi får en viss ersättning då. Barnbidrag. 2 veckors semester är en stor grej 1938. Innan dess har man alltså inte haft en lagstadgad semester. Och man gör informationsfilmer om vad ska man göra liksom, på semester när man får 2 veckors ledighet. Vad ska man hitta på? Kanske åka på utflykt. Så gick man på bio, vilket man ju gjorde när det inte fanns tv-apparater hemma. Så kunde man få svensk filmindustris informationsfilmer om vad kan man göra på semestern. Allmänna barnbidrag 1948 och 3 veckors semester 1953. Och sen ska ni, när får vi 5 veckors semester? För det är ju standard idag då. Ja, det är 1978 så har det ökat på till 5 veckor. Och sen dess har vi faktiskt inte fått mycket mer semester. Det är ju något man kan fundera på. 1960 får vi 45 timmars arbetsvecka. Och hur lång är den idag? Vi har ju 40 timmars arbetsvecka. Och det får man 1971. Så nu slipper man jobba. På 1971 slipper man alltså jobba på lördagar. För annars har det bara varit söndagen som varit en ledig dag fram till 71 då. Ja, och så bygger det på här med olika olika delar i utbyggnaden av välfärden. Reformer kan man kalla det också. Dagens välfärd. I familjen har vi barnbidrag, flerbarnstillägg, bostadsbidrag, föräldrapenning och tillfällig föräldrapenning. Och föräldrapenning är det när man är hemma med ett nyfött barn. Och tillfällig föräldrapenning tror jag det är när man är hemma med sjukt barn. Studiebidrag. Och vi har när det gäller skola, gratis grundskola, gymnasium, folkhögskola. Och så har vi ju högskola och universitet också som också är gratis. Vilket inte är i alla länder, inte ens i hela Europa utan... Och i USA är det väldigt dyrt då. Till och med kan kosta att gå på college, va? Och universitet också då. Riktigt höga terminsavgifter på kanske 100 000 kronor då. Men så är det inte i Sverige. Där kostar det att leva så att då kan man ju behöva ett studiemedel då från CSN. Sjuklön, sjukpenning. Är ju det man får när man är hemma och är sjuk. Sjukpenning när man är mer långtidssjukskriven. Och sjukvård är ju, på vårdcentraler och sjukhus är ju gratis. Men man har ju en liten patientavgift när man blir så gammal. Och tandvård gratis upp till 23 års ålder. Det är lite olika landsting. Receptbelagda mediciner har ju en övre gräns. Sen blir det gratis.
Och det är årsvis det fungerar. Funktionshindrade har ju rätt att leva ett vanligt liv. Det heter LSS, lagen om särskilt stöd tror han heter. Och äldreomsorgen är ju inte gratis, men kostnaderna anpassas efter betalningsförmåga. Och ekonomiskt bistånd kan man få, det är ju den här riktiga nätet i botten liksom, om det går riktigt risigt då. Och det är kommunen som tillser att man kan få det. Pensionen, den är ju i tre delar. Och från 62 kanske man kan ta ut pension då. Ja, men så ska det vara nu. Det ändras lite hela tiden här nu, så gäller det att vara lite alert. Men jag tror det här är det senaste och det ska stämma, 62. Och till 68 har man rätt att arbeta och då får man högre pension. Ju tidigare man går i pension desto lägre blir den. Men man maxar den om man går i pension sent då. Och pensionen består av tre delar, det är viktigt att komma ihåg. Dels är det den här pensionen som man tänker pensionen. Och den kallas inkomstpensionen och den baseras på livslönen. Och där finns det en del där man kan få välja lite sparande då, i den som kallas premiepensionen. Men man behöver inte välja och det är fördelaktigt att låta bli att välja, för att standardvalet är bra. Det är inkomstpensionen, den första delen. Sen har man tjänstepension. Det är något som ingår i lönen kan man säga när man jobbar. Så då betalar företaget in som en del av lönen till något som kallas tjänstepension. Och sen betalas det ut när man blir pensionär. Så kan man ju också spara privat, och det är den tredje delen. Spara privat pensionssparande, och det kan man göra på olika sätt. Och vad vill man göra som pensionär? Ja, lite kul vill man ju ha, för man kan ju förvänta sig tyvärr då att om man jobbade och tjänar 30 000 i månaden när man går i pension, så kommer man kanske få ut 15 000 i månaden då som pensionär sen. Så att det blir en rejält skutt ner när det gäller just inkomstpensionen. Den är väldigt låg, har varit riktigt låg, så det behöver man ta höjd för. Om man vill fortsätta leva som vanligt. Välfärd och rättvisa är det sista här. Den är ganska viktig. Rättvis fördelning. Men vad är rättvist? Och det är ju lite olika. Lika villkor. Det är att alla får en box att stå på. Men alla når inte upp täpplena för det. Men rättvist kanske är att man fördelar olika. Så att de med störst behov får mer. De är inte så mycket behov, får lite mindre, och den som ändå klarar sig får inget alls. Och då kan ju den känna sig lite, va, får inte jag något när alla andra får? Så det här med rättvisa är svårt. Och det är svårt också att någon ska bestämma det. Någon annan ska bestämma det. Man vill ju själv helst bestämma. Så det blir bäst för en själv. Kanske. Det är tre olika modeller att tänka om rättvisa, efter prestation eller merit. Och det är ju vanligt och det kanske hänger ihop mycket, ja, jag ska inte säga något. Det hänger ihop mycket med mycket andra politiska idéer man kan ha. Det vill säga, den som har bidragit mest ska få mest. Den som äger mest ska få behålla det och kunna jobba vidare på det då. Och kanske till och med låta sina barn ärva det. Men vad händer då? Det finns ju nackdelar då. Sjuka, handikapp och fatta. De som har fötts med sämre förutsättningar. Det är inte så lätt då. Att bidra. Och det är inte så lätt då kanske ärva något heller då. Beroende på vilken familj man kommer ifrån. Det är alltid lättare om man varit rik från början. Och hur ser det ut prestation och merit då? Ja, vi har ju olika löner i olika yrken, så att det, på så sätt så får man ju betalt efter prestation. Och sen kan man fundera på hur olika det ska vara inom olika yrken. Vårdyrken har ju ofta varit lite sämre betalt, och man har förknippat det lite med kvinnoyrken och att de är sämre betalda för att de är kvinnor, och är det rimligt liksom.
Pensionen är kopplad till livslönen, så där kan man också se att pensionen är kopplad till meriten och prestationen. En annat sätt är ju behovsprincipen. Den som behöver mest ska få mest. Och vilka behöver mest? Ja, barn, sjuka, fattiga, handikappade. Problemet är ju lite fusk då. Är man verkligen, hur handikappad är man? Eller, funktionshindrad är det rätta ordet. Hur funktionshindrad är man egentligen då? Och vem ska bedöma det? Och det kan förekomma en del fusk och det är ett krångligt system och sådär. Vem ska få? Hur ser behovet ut egentligen? Liksom? Och då fördelas välfärd efter behovsprincipen faktiskt också. Så då har vi LSS, lagen om särskilt stöd då för funktionshindrade. Vi har försörjningsstöd för de som inte klarar sig själva, liksom det som är socialbidrag. Av olika skäl inte klarar sig själv, det kan vara så många olika skäl. Och vi har bostadsbidrag och man kan också få utbildning. Utbildning i bristyrken och då kan staten skjuta till lite pengar till sådana utbildningar. Så kan man lära sig data till exempel om det är ett stort behov av det, och det vet jag två kompisar som gjorde. Och någon annan läste produktion, elektronik någonting, och det var också en utbildning där man fick betalt för att gå, så att säga. Man behövde inte ta CSN eller sånt där, utan man fick liksom lön för att plugga. Likhetsprincip. Ingen ska, och det är ju det här lika villkor. Alla får lika. Ingen får mer eller mindre. Alla får samma box liksom. Och idag är det så med barn och studiebidrag och något som kallas grundpension. Man får lika där. Det är inte anpassat efter behov. Och det kanske är en nackdel. Och så, vad är rättvist för dig? Är det efter prestation? Är det efter behov? Eller ska alla få lika? Och som sagt, och som presenterat här då. Idag i svensk välfärd så fördelas liksom det olika då. Man bidrar också olika. Skatten är ju olika kan man säga då. Visserligen 30% lite drygt kommunalskatt. Det drabbar alla lika, även om det är då procent. Så att de som tjänar mer betalar ju in mer pengar konkret. Då. Samma andel i alla fall. Ja, där kan man fundera på. Vad som är rätt. Då så, spännande samhällsprojekt idag. Vi går ju samman och försöker bygga saker som vi gemensamt kan ha glädje av. Inte minst gäller ju det vägar och kommunikation på olika sätt. Och i Östergötland så har vi Ostlänken som är det stora, stora projektet med den här snabbjärnvägen som ska gå. Vi har ett nytt badhus i Linköping som det ser ut på bilden. Ska det se ut kanske då? Och det käkar ju mycket pengar och då får det kanske andra saker stå tillbaka, och då kan man ju fundera på det här då, för att skolan då, Linköpings skolor kanske får lite mindre pengar under den här byggprocessen. Vem vet hur politikerna fördelar de här intäkter man har av skatterna. Göteborg, där har vi Västlänken heter någonting då, också en sån här väg- och kommunikationsprojekt. Man bygger också fler bostäder. Stockholm likaså, där var ju Guldbron som ni ser på bilden. Det var ju intressant i sommaren 2020 kunde man ju följa. Den här bron åkte in från Kina, transporteras den över havet till Stockholm då. Och så har vi Förbifart Stockholm som är ett vägprojekt genom Stockholm för att man slippa åka E4 genom Stockholm, vad jag förstår. I olika trender. Man förtätar städerna kanske man märker. Man bygger mer höga hus centralt. Grönområden blir lite mindre möjligen då. Och vi har också miljötänkare med elbilar, cykelvägar, bilfritt centrum vill man ha här och var. Parker och grönytor vill man ha. Man vill skapa områden för regnupptagning i vårt förändrade klimat när det förväntas regna mer.
och bli varmare, så att det kommer vara en växling där mellan, ja, det kommer bli mer extremväder då. Både varmare och regna mer. Och torrare, konstigt nog, i perioder. Och solceller vill vi ha också. Så fundera på det. Hur vill du ha framtidens Sverige? Hur ska vi fördela? Ska vi ha en välfärd gemensam stor, eller ska vi ha en liten gemensam välfärd? Ska vi bidra gemensamt tillsammans via stat, kommun och region? Eller ska vi göra mer själv privat? Allt det där får ju styra politiskt då. Men kanske många ungdomar känner ändå att jag vill ju kunna flytta hemifrån. Hur kan politikerna hjälpa mig med det? Eller hur kan det lösas då? För det verkar kanske inte, om man får säga något personligt, alltså verkar inte riktigt som bostadsföretagen då, de privata, lyckas skapa billiga bostäder. De vill ju gärna bygga för de som betalar mer, inte för de som betalar lite så att säga. Så där måste kommunen och staten jobba för att få fram billiga bostäder, som man har gjort ända fram till på 70-talet då. Så hade man väldigt stor bostadsreglering och jobbade väldigt hårt för att få fram billiga hyresrätter. Bra billiga hyresrätter. Bra kvalitet. Ska vi sätta igång sådana projekt idag igen då, med bra billiga hyresrätter? För det verkar finnas ett behov. Och vi kanske vill jobba mer med hänsyn till miljö och människors livssituationer på olika sätt. Hur ska vi transportera oss miljövänligt? Och hur gör vi med personer från andra länder som har ekonomiskt taskigt liksom och vill flytta till ett väl utbyggt välfärdssamhälle som i Sverige liksom, och ta del av det? Hur ska vi se på migration och invandring och sånt här? Och löner tenderar bli dra isär liksom, så det blir fler låglöneyrken kanske. Och löner får ett stort spektra idag. Det är ett väldigt stort spektra mellan de som tjänar lite, jobbar på McDonald's eller jobbar som städare kanske då, och de som tjänar väldigt mycket, som är direktör för Volvo och sådär. Det är enorma löneskillnader i Sverige idag som det inte fanns på 60, 70-talet, 80-talet kanske. För då var ju löneskillnaderna kanske som minst som de någonsin har varit i Sverige. Men nu har det expanderat igen. Ska vi göra något med det där? Vill vi det? Finns det en poäng med det, eller vad tycker du? Och räcker pensionen? Är det något man behöver jobba med? Apropå välfärd. Finns det andra välfärdssatsningar som man behöver jobba med? Kontakta en politiker. Bli en politiker. Om du känner att det kan vara viktigt. Rent generellt så kan man ju tänka ändå att det finns två riktningar i svensk politik. Om man röstar rött eller vänster så jobbar man mer för mer generell välfärd. Högre skatter blir det givetvis, men mer gratis välfärdstjänster och socialförsäkringar blir mer generösa. Medans blått, och då blir det ju mer den liberala konservativa modellen där det är mer eget ansvar, familjen får hjälpas åt, men det blir lägre skatter och man får behålla mer själv. Och sköta sin egen ekonomi mer själv. Och ha ett, och då blir ju ett större eget ansvar också förstås. Hur vill du ha det? Okej, nu är det slut. Det tog 50 minuter ungefär. Ja, jag hade en bild till. Jo, sorry. World Economic Forum. Det är en spännande organisation som jag följer lite. Den är privat, men den har någon slags, den vill plocka fram olika bra lösningar för världen då. Så man kan följa dem i sociala medier, det gör jag.
Och vad säger World Economic Forum till exempel? Och this prime minister wants you to come and live the American dream in Europe. Ja just det var den amerikanska drömmen. Var funkar den bäst? Den amerikanska drömmen är att man kan börja med två tomma händer och sluta med ett jättefint företag liksom. Microsoft eller Google eller något sånt där. Men vilka länder är det den amerikanska drömmen lättast kan komma i uppfyllelse? Ja, det visar sig att det är Finland då. Det har man mätt. Och andra nordiska länder. Och hur kan det komma sig? Och är det verkligen säkert att det är så? Ja, man har gjort någon slags Global Social Mobility Index. Alltså hur lätt det är att förflytta sig från en enkel bakgrund upp. Enkel, jag menar alltså låg ekonomi. Alltså. Det behöver inte vara enkel för det. Men man börjar från en låg basal ekonomisk förutsättningar liksom. Till att bli ju väldigt framgångsrik företagare till exempel. Var är det lättast att röra sig socialt liksom? Ja, toppländer är Danmark, Norge, Finland, Sverige, Island. Och sen kommer drömmarnas land USA i det här indexet som nummer land nummer 27. Långt efter. Och så ser vi att andra länder ligger runt omkring, till exempel Spanien, Cypern, Polen, Litauen. Så den generella välfärden, det som var min poäng då, den generella välfärden, att man har en gratis skola till exempel, det ökar den sociala mobiliteten, att möjligheten att förflytta sig liksom från enkla förhållanden till höga. Det här man kallar meritokrati, att det är ens egna engagemang kopplat med tur också. Det går inte att komma bort. Ibland har man tur, ibland har man otur. Så att det är inte bara ens egna förmåga som kan skapa framgång. Man måste nog ha lite tur också. Men den här sociala mobiliteten, att komma från ekonomiskt svag bakgrund liksom och klättra och få det riktigt bra ekonomiskt, det är lättast att göra i de nordiska länderna. Nu är det slut. Tack för idag.